fotbollen har alltid liksom varit en hel del av mitt hjärta. De tror på mig, nu måste jag också tro på mig själv och göra mitt bästa. Tufft, man måste prestera. Varje match, varje träning. Jag blir arg när jag förlorar, jag hatar att förlora. Jag ska bli fotbollsproffs liksom. Arbetet såklart, du måste ju vara vettig. Du har ett liv efter fotbollen också. Nu kommer även Sögård ut på kanten och får de kanske sitt läge. I mitten finns det i alla fall Fritzell, Bovin, Alsanati. Och vi har kvitterat. Och det är väl Fritzell, va? Jag ska hem. Smuggla en cola. Fira mitt mål. Allt här. Det finns ett grymt spa, det finns ett grymt vattenbad, det finns allt du kan tänka dig. Det värsta som Babby skulle kunna säga nu är väl att jag inte kan springa ens. Att det är långt kvar, att jag behöver vänta i kanske 2 veckor till. Jag är ju riktigt sugen på att komma tillbaka, så det skulle vara hårt om jag inte kunde. De räddar första läget, det andra läget går mål och Djurgården har gjort 2-0. Och det är ett stort misstag från Göteborg. Jag spelar mittback. Det är inte min vanliga position. Så jag hoppas jag gör bra ifrån mig i alla fall. Bollen, Edwards skickar ut den igen till Ishod här ute. Nu är det inlägget som går och tappar Stensson i mål! Thomas Ishod sätter den i mål! Och det är en minst sagt miss på den bollen. För mig så betyder det ganska mycket. Alltså, höja självförtroendet och det är kul och vad man har drömt om sen liten. Jag vill spela dubbellandskampen nu i höst. Här in igen. Och skottet! Och vilket pangskott rätt upp i krysset av Zabovic. Ja, det är bra! Och det är väl placerat och det är Zabovic som gör mål! Att vinna Sanktan skulle ju vara det sista vi gör med vårt P98-1. Så det skulle vara något man minns. Jajic måttar in spelet och Danon Nilsson. Och nytt! Inspel kommer tänkte jag säga, men den bollen klackas ju i mål. Vilket fantastiskt mål! Vi välkomnar fram Alberto Catenacci. Det var svårt att sova igår kväll eftersom att under sommarlovet så har man inte riktigt gått lagt sig. Om jag inte presterar så får jag inte spela. Så är det. Och nu väljer Peter och Kristoffer att kalla in Josef Colli som till vardags spelar med de äldre grabbarna i både U17 och U19-laget.
uitstekende bal. Redan voor de goal. Asoro doet het zelf en scoort. Prachtig doelpunt van Joel Asoro en Groningen op voorsprong.